Leros och Agia Marina. Agia Marina är byn som jag bodde i när jag var på Leros nu i somras. Och ja, det är en by och en ö som faller mig väldigt väl i smaken. Leros ligger i Dodekaneserna och jag har inte rest runt jättemycket bland öarna där. Men i år så avverkade jag ett par stycken. Och ja, Leros var avskalat, jättevackert, inte så, ska man säga, så belamrat av turism och gripen av allt vad turism kan medföra, utan det var lugnt, det var skönt, det var avskalat och ön är liksom på något sätt omfamnande med de här bergen som liksom omsluter den nästan vart man är på ön, oavsett om man är vid kusten eller mitt på ön. Som sagt, Agia Marina bodde jag i och där använder färjan från Kalymnos bland annat. Så det var nära till båtförbindelserna och byn är jättecharmig när den växer upp mot sluttningen. Här finns allt du behöver och sen har du alla sköna stränder längs Alinta-bukten. Ja, kolla bara här.